själv så har jag mycket mer respekt för hur invandrare liksom beter sig i Sverige när det gäller att de dras till varandra, de äter sin egen mat, de slänger upp en parabol. Jag gjorde exakt samma sak i Monaco. Jag köpte en stor parabol och slängde upp för att få svenska kanaler. Jag letade efter ställen där jag kan köpa svenska ingredienser, koka maten som svensk eller tillagare. Och vad gör vi? Jo, vi letar upp andra svenskar i Monaco och så umgås vi med dem. Det är helt naturligt och jag känner liksom just det här att man får så mycket kulturella intryck utav att resa mycket och man lär sig mycket. Det tror jag gör bara en till en rikare person som människa. Har du reflekterat lite grann över det nu när till exempel Sverigedemokraterna har haft stor framgång och så vidare, det här med hur man ser på invandrare i Sverige? Alltså jag tycker alltid det, tyvärr så tycker jag det är jättetråkigt att det är ens, liksom, de finns med i riksdagen. Så jag tycker att det är fel syn och så att ha. Jag tycker de kan snacka mycket de vill fram och tillbaka vad de har för syn på det, men det är invandrarfientligt parti, så att det är trist. Och sen så är det ju så med media att det är alltid de kriminella eller de rötäggen som syns i media. Sen så för varje rötägg så kanske det finns 1000 invandrare som jobbar stenhårt varenda dag, går till jobbet och kämpar som vem som helst annan liksom, och tyvärr så är det så det fungerar.